Hej hej, idag står jag i mitt kök och idag tänkte jag göra ett till sånt här recept från den här lilla tidningen Julens Söta från Dan Zucker, det här sockermärket. Så ja, och idag så tänkte jag prova göra en s'mores glasstårta. Ser ut sådär, och det, alltså det ser ju jättegott ut. Men tyvärr så har inte jag en sån här brännare, så jag kommer antagligen inte kunna bränna mina marshmallows, så det är ju lite synd. Men ja, så det här tänkte jag testa göra idag, och ja, så får vi se om det blir gott, för det låter ju verkligen supergott. Så jag hoppas att det är gott. Men ja, då tycker jag att vi kör igång. Of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
S'mores-tårta, eller glatt-tårta. Och nu så tänkte jag ta och smaka och se om det är så gott som det ser ut och låter. För det ser ju supergott ut, som du ser. Så ja, nu tänkte jag ta och smaka. Skrivit en liten bit och jag tänkte smaka. Så jag är jättetaggad, det ser så gott ut. Det är asgott. Vi ska ta en marshmallow också. Det var asgott. Herregud, det var asgott. Oreo och kakor, det är så gott. Och glassen var bara supergod. Så det här rekommenderar jag verkligen att testa. Den här smakstartan, det var asgod. Så ja, den rekommenderar jag verkligen att testa. Så ja, det här var då dagens julkalender. Och jag hoppas att ni gillar den. Så här ser nästa video. Hejdå!